Tjena Skogsforum, det var Fredrik här. Äntligen så har vi gjort klart testet av Stiehls MS400C. Vi kallar det en lite förklädd 60 kubikare. Det är alltså en helt ny såg som släpps i Sverige i november nu 2020. Den är på 67 kubik, 66,8. Och lite mer då än de som vi normalt sett pratar om i 60 kubik segmentet som hittills har varit Husqvarna 560 och 562. De är ju samma såg egentligen, olika svärdsinfästning bara. Och Stihl MS362. Men nu kommer alltså 400 här och så kilar den in sig i den här gemet, för det är ju faktiskt så att den väger ju ungefär 4% mer än MS362. Spesen kommer här. Fast den väger faktiskt 2% mindre än Husqvarna 560. Och då ska vi ändå säga att då har alltså MS400 15% mer effekt. Här snackar vi 4 kW. Och den har magnesiumkolv. Första sågen som har det troligtvis i produktion. I alla fall på senare tid. Så egentligen så är det väl lite svårt att säga vart den här sågen platsar. Men vi har ändå enats om att det här är en såg som kommer troligtvis att sälja bra i 60 kubik segmentet. Så Husqvarna 560 och MS362 får en rejäl match i den här klassen, helt klart. Stihl MS400 har ett viktigt effektförhållande på 1,45 kilo per kilowatt. Det är väldigt bra. Det är bara slaget av de här nyare sågarna som oftast är lite större. Så det är jättebra. Någonting som vi har diskuterat, men det är inte så där hett att diskutera, men jag tror ändå att vi kommer dit än, det är att MS400 har lägst CO2-utsläpp av i princip alla sågar som vi har tittat på spesarna på. Ganska intressant. Även det får ni lite info om här i videon.
MS 400-sågen säger vi är en allround-såg för proffsen. Och det har vi att göra med att det är att den platsar in i 60 kubiksklassen. Den väger ungefär som de som finns i 60 kubiksklassen idag, och vi vet att sågar i 60 kubiksklassen är populära bland proffs. Som allround-såg. Det blir någon form av mellanmjölk. Du har alltså den sågen som kan gå med på det mesta. Du kan fälla grövre saker med den. Trots det så är det inte speciellt jobbigt att kvista med den. Om man jämför med en riktigt stor såg så säger man ju oftast att det är bara en fällsåg. Det här är lite mer en kombosåg, och det är ett rejält hack upp från 50 kubikarna. Det säger också våra testchaufförer. Eller chaufförer säger man inte om motorsågstestare, va? Våra motorsågstestare. Det är främst Henrik och Lars-Erik som har testat MS4 den här gången. Och de tycker om sågen. De tycker den är jättebra. Det är ett gött vrid i den, för att vara lite värmländsk. Och det som de fastnar för och som kanske har med magnesiumkorven att göra, det är att den har ett bra vrid genom hela gassegmentet, eller gasregistret säger man, va? Det är en väldigt positiv sak med den här sågen. Sen så slår den ju naturligtvis inte de som går upp ett hack. Men å andra sidan då, har du 572, 500 eller 462 eller vilka det nu är, så är de jobbiga att kvista med. Den här funkar att kvista med. Där har vi det igen alltså, allround. Det är bara att dra igång. Henrik och Lars-Erik plockar fram några saker som de tycker utmärker en sån här såg. Dels så har du rejäla skärsystem på det. Det är inte Pico eller Pixel, alltså 1,3 mm system, för det gillar de inte. Det vill de inte köra med. Sen så är det några små saker som ändå kan vara ganska intressant faktiskt, och det är ju sådana saker som att barkstöd är rejälare på, i det här fallet då, MS400. Och där jämförde vi med 50 kubiksågarna som de också kör några stycken ibland. Där håller inte barkstödet lika bra. Det böjs och lever rackarns, och det gör det alltså inte när du går upp ett pinnhål. Så även det talar ju för att det här är en allround-såg för proffsen. Kapacitetsmässigt så är det som sagt, du kan inte jämföra MS400 med någonting som är ovanför de tidigare sågarna vi har testat. För den har inte lika mycket kraft givetvis. Men om vi jämför med 60 kubikarna så är den ju ett hack upp från de som redan finns idag. Och detta trots att den då väger ungefär lika mycket. Så det är ju ett rejält framsteg. Inga problem att köra trädgårdsträd. Inga problem att köra vindfällen med den. Vi har kört med Stihls standardkedja uppsättning som är 1,6 mm spårvidd, 380 och RS-kedjan heter den. Där har vi varit lite diskuterat fram och tillbaka om MS400 skulle passa bättre med en 1,5 mm kedja 325 som till exempel Husqvarna 560 har.
Och det hann vi faktiskt göra ett test på. Okej, vi sammanfattar det här. Troligtvis kommer MS400 att bli en storsäljare. Det känns som det. Den har mycket effekt, den har låg vikt. Den är i rätt segment för ganska många som jobbar i skogen, proffsen, som en allt-i-allo-såg. Nackdelar går inte att få med handtagsvärme, så är du en handtagsvärmefantast så får du nog se dig om efter en annan såg. Annars i viss mån får vi se vart den här hamnar nu prismässigt när vi kommer in i november och den börjar säljas. Den har ju ett lite högre listpris än de andra 60 kubiksågarna. Men samtidigt, om du läser vidare på Skogsforum, så har vi gjort lite research och kollat på marknader där faktiskt 400 redan finns idag. Där kryper den ner i webbshopparna i pris och börjar närma sig 60 kubikarna. Så det där är lite spännande att se. Också intressant med att Stihl faktiskt har med att man kan välja olika drivhjul på sågen. Och vid våra kaptester så ser man ju att är man ute efter effektivitet, då ska man välja drivhjulet med 8 kuggar. Sågen har inga som helst problem att driva kedjan och ja, inga problem helt enkelt. Den vill bara ha mer. Så 8 kuggar är absolut inte för mycket på den. En passus där dock, det är ju kedjehastigheten kan vara uppe på nivåer där sågskyddsutrustningen, alltså byxorna och skor och sånt där, kanske inte håller klassen för kedjehastigheten. Men håll koll på det så ska det nog gå bra. Du har väl inte missat vår podd? Jag och Torbjörn poddar varje fredag. En halvtimme där vi summerar veckan och pratar om både högt och lågt i skogen. Vi finns där poddar finns, till exempel Spotify, Apple och så vidare. Så runt lunch på fredagar. Läs gärna hela testet som finns på Skogsforum. Det ligger under artiklar. Där har vi grävt lite djupare ner. Vi tar inte med riktigt allt här i videon. Så det kan finnas intressanta saker att läsa om på Skogsforum. Länk finns i beskrivningen här nere. Ha det bra, nu störs vi. Hej då!